har vi en ekodisk ner till parkeringsgaraget. Det är traction som tur. Ja, de är bra. Det är den andra hissen också. Det var rätt så fin. Titta. 98 är den till och med för. Väldigt skräpig. Jag har luktat kaffe här. Ja. Men det är bättre att luta kaffe än att luta kiss. Ja, 98. Oj. Ser ut mot parkeringsgaraget igen. Nu ser han kom signalen. Äsch, det åker ju. Det är samma serie som den på. Kommer du ihåg på. Finns en till hiss utomhus. Vad sa du då? Ja. Exit.